40.2 42 42 Razgledavanje grada Statsbesök Statsbesök Je li tržnica otvorena nedjeljom? Är marknadsplatsen öppen på söndagar? Är marknadsplatsen öppen på söndagar? Jeli sajam otvoren på nedjeljkom? Är mässan öppen på måndagar? Jeli izlozba otvoren utorkom? Är utställningen öppen på tisdagar? Jeli zoloski vrt? Åtvåren Sredom. Är Sot öppet på onsdagar? Är djurparken öppen på onsdagar? Gäller museet öppet på torsdagar? Är museet öppet på torsdagar? Gäller galeria åktvårena Petkom? Är galleriet öppet på fredagar? Är galleriet öppet på fredagar? Smieli se fotografirati? Får man fotografera? Får man fotografera? Morali se platiti ulas. Måste man betala inträde? Måste man betala inträde? Hur mycket kostar inträdet? Hur mycket kostar inträdet? Popust za grupe? Finns det grupprabatt? Finns det, grupprabatt? Popust za Finns det barnrabatt? Finns det barnrabatt? Imali popust za studente. Finns det studentrabatt? Finns det studentrabatt? Kak va Vad är det där för en byggnad? Vad är det där för en byggnad? Koliko je stara ta zgrada? Hur gammal är byggnaden? Hur gammal är byggnaden? sagradio tu Vem har byggt byggnaden? Vem har byggt byggnaden? Jag se interesiram za arhitekturu. Jag intresserar mig för arkitektur. Jag intresserar mig för arkitektur. Jag är intresserad av omyndnost. Jag intresserar mig för konst. Jag intresserar mig för konst. Jag är intresserad av slikarstvo. Jag intresserar mig för måleri. Jag intresserar mig för måleri.